30 000 kronor. Vilken himla summa. Tänk vad man skulle kunna göra med detta. Ja, men det är så här massor vi skulle kunna köpa för det där, vet du. Skulle kunna säga så att köpa epa. Eller en cykel. Eller nya iPhone X 2533i. Det är kul. En dator. Ska vi spela League of Legends och CS? Det är coolt. Ja. Det är coolt. Ja, det ska vi göra. göra. Stoppa! Nu är ni ursäkta för lite. Hur kan du tänka på det här när vårdensman är helt någon annanstans och letar efter oss? Vad skulle det för dig för Jesus? Försöker man förstöra allt? För det första så heter jag inte Jesus. Och för det andra så försöker jag bara hjälpa till att man slår bära den här. Som bär på grund av dig och som gjort som vissa flyger. Och för det tredje så ska pengarna skänkas till oss som behöver mer än honom. För det första så går det ett flyg var också. Och för det andra så... Hej Borte! Skolan! Hur är läget? Pappa, Ja, vi gör på gång. vad är du här? Nej, alltså. Jag var hos din moster, fikade lite, så fick jag det här vykortet. Du borde nog läsa det. Det är från din mamma. Vänta lite nu. Hur känner du min moster? Jo, hon var ju på Melodifestivalen och som bjöd henne backstage. Ja, du behöver inte veta att du inte är 18. Men, ja. Men stack inte du med de andra med rockbandet? Nej, reggae är mer min grej. Det är mer skön musik, vet du. Men skit i det nu. Läs det där, det är viktigt. Men vi syns igen. Ja, vi hörs. Käre syster. Jag och Mårten har haft en jättekul under resan. Va? Kolla inte på mig. Hur skulle jag veta? Just nu befinner vi oss på hotellet Star Eclipse.